svarade så nej medan kompis han sa drick. Han spänner var inte bättre att svala. De fick inte de där glasen som ställdes i hans väg. Han tog de där glasen och tömde sanden i sin själ. Han begår utan plan och utan mål. Förutom att det nästa tur som gästen säger skål. Han ska också sitta för dig som fäller i andet. Han lyfter huvudet i munnen hur hans trupe gör. Han visste när han hade gått långt till slut. Så han stick, jag orkar inte mer. Han vill jobba denna tid. Familjen stack och han blev kvar ensam. Medan jag ser igen. Se, jag ska se.